Hej och välkomna till Hjälp mig med min Youtube-kanal. Idag tänkte jag visa bygget, tänkte jag göra. Men vi har varit i Leos lekland har vi varit. Och jag åkte nästan allt här. Innan har jag varit jätterädd, men nu åkte jag nästan allt, gjorde jag. Jag åkte den där ormen som går runt. Jag åkte en orange rutschbana. Och jag klättrade på alla möjliga vägar, gjorde jag. Den där jag inte åkte var den blåa som går rätt ner. Och det var, för mig åker jag i rutschbanor så lägger jag mig alltid ner. Jag vet inte varför. Men varje gång, jag kan inte sitta upp. För varje gång jag åker i rutschbanor så lägger jag mig ner. Och den branta, stora, blåa som går rätt ner. Den kan man inte ligga ner för då finns det risk att man skadar sig. Så den var typ den enda jag inte åkte. Sen åkte jag inte riktigt alla, för en del kan jag inte komma upp till. Kan jag inte. Men sen idag har jag klippt mig. Men har jag gjort. Har jag. Jag provade en liten ny frisyr. Gjorde jag idag med. Gjorde jag. Så det pappa har gjort än så länge. Det är han har slipat golvet. Så det ska bli jämnare. Han har reglat och förberett för en toalett och vatten. Har han gjort. Sen har han gipsat. Alla väggar och taket har han gjort. Så det är det han har hunnit än så länge. Så jag är med in och titta. Toaletten är den och här ligger toalettlocket. Gör det. Här ska toaletten sitta. Ska den. Och här kommer du att handfat kommer vara så man kan tvätta sig. Man har varit i garaget och är smutsig. Och här kommer det vara. Där kommer det vara en vägg. Kommer det vara. Och jag tror inte vi kommer ha någon dörr. En gipsat väggen har de. Kommer ju rensa, kommer vi göra härifrån lite mer klart. Och dammsuga kommer vi göra. För som ni ser nu så är det väldigt stökigt. Men vi kommer rensa. Sen kommer jag ha jeepen här inne. Men fyrhjulingen tänker jag så kanske jag gräver en presenning över. För det blir så trångt om jag borde ska ha jeepen och fyrhjulingen här inne blir det. Och ser ni hela taket har de fått upp här. Och här kommer vi ha lite förvaring inåt kanten. Sen här är kompressorhuset. Här är den platta som kompressorn står på. Inne i det lilla huset där är det. Så. Sen har så byggt ett tak över kompressorn med. Så det är det som har hänt här med bygget. Tack för att ni kollade på denna video. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Tumma upp videon och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hejdå!